Tjena allesammans, idag fixar vi lite grann med den här 745an. Som ni ser här, jag har plockat ut batteriet och släpat fram lite grejer. Det jag tänkte vi skulle roa oss med idag är lite rostskydd. Och ett ställe som är utsatt på de här bilarna är ju här där batteriet står. Och det här är ju redan fixat en gång. Det här är ju någon hemmafixad liten grej som sitter här som man ska kunna sticka under batteriet. Och någon grej här som någon har byggt. Sen är det jag själv som har satt dit ett litet fult vinkeljärn för att faktiskt kunna fästa batteriet. Ja, det ser ut som det gör här. Och jag tänkte vi skulle göra något åt det här innan man behöver byta hela det här igen. Jag tror att den här är bytt nämligen. Den här plåten. Men vi får väl se. Det kanske är så bara att de enda de har gjort är att svetsa på de här. Och att det här var, men jag får mig den såg bättre ut för några år sedan den här när vi köpte bilen. Så att ja, jag tänkte först det lossar ju en hel del här. Och jag vet inte hur seriösa vi ska vara här. Men lite grann känns ju bra att borsta bort det allra värsta. En sån här borste som är rakt fram så här är ju inte det allra bästa. Men det är ju det som kanske kommer åt bäst här. Så. Men idén jag tänkte här nu att eftersom det var ganska mycket pågående rost här känns det som så. Jag tror att vi börjar med lite rostkonvertering här. Så drar vi på rostskyddsmassan efteråt sen. Så att då... Nu har vi massa bös liggandes här. Jag har en gammal dammsugare som har sett sina bättre dagar men som jag har i garaget. Som får stå till tjänst här nu då. Så, där fick vi upp en massa löst som vi har borstat loss nu då. Så att, ja, här ser vi ju någon liten skarv. Jag undrar om det inte är det här som har blivit utskuret och isvetsat. Men, nu ska vi ge oss på nästa steg här då. Då har jag tagit fram sån här rostätare. Heter det tydligen. Biltema 36-189. Och det här är vad jag kallar för rostkonverterare då. Det här kommer lämna svart i. Jag vill inte förstöra hela burken med en gång. Men jag häller upp lite grann och använder båda mina händer här så kör vi strax igång.
Så, du har hällt upp en del i burken här. Man vill ju inte ta alldeles för mycket. Det går ju alltid att hälla upp mer än här då. Medan du vill ju inte hälla tillbaks detta i burken sen då. Så att det vi har hällt upp här nu, det får vi använda upp. Och det räknar jag med att vi gör. Det är lite bubbligt här. Jag skakar om den lite grann för att blanda det lite grann. Så att det är inte så mycket som det ser ut här. Men vi penslar på det här bara. Här har vi då resultatet av rostätaren i batterihyllan. Och nu är det lite blött här, det regnar in lite grann, men ja. Det har ju verkat ganska mycket här. Det blir svart. Det betyder ju att den har reagerat med rosten. Så nästa steg blir att skicka i lite rostskyddsbehandling här, rostskyddsmassa. Jag tänkte bara visa här mellansteget att, och det känns ju bra att göra det här, för då neutraliserar man kanske rosten lite grann. Hade man kört rostskyddsmassa här så hade det ju fortsatt kanske rosta under den då. Och så hade det sett bra ut på ytan, men skrapar man på det sen så helt plötsligt så är det bara ett hål under rostskyddsmassan. Så det torkar nog. Det är inte så blött här så att det inte kommer torka. Nu kör vi lite rostskyddsmassa. Går nog att få upp mer ur den burken. Se om vi hittar en till burk här inne. Vi kan fylla på lite till kanske. Det är någorlunda, men jag är inte riktigt nöjd. Vi får ta lite mer här i mitten och lite mer här upp på sidorna kanske. Så. Här har man ju för övrigt en sån här lucka då som man kan spruta in i skärmen kanske. Finns ju luckor om man orkar hålla på rostskyddsbehandla i de här bilen, så att ja, men det är ju ganska välkänt vart de värst utsatta områdena är, så det är väl de man behöver ta, bara inte gå igenom hela bilen. Vi pausar en liten stund och då kommer vi med en ny flaska. Så då har vi joggat fram den här Corro Protect, något som jag köpt på Mekonomen på utgående sortiment här. Tjockflytande för underrede. Den här ska tydligen innehålla bitumen. Den här stod inte riktigt vad den innehöll, men det är ju underredsmassa här också då. Biltema, gamla antika biltema burken gör. Som jag inte vet vad den är för bas på. Omskakas väl stod det på den här. Jag har skakat lite innan här. Vi testar lite granna. Ja, men det känns ju som att...
Så, då har vi lagt på lite grann. Stod lägg hellre två tunna lager än ett tjockt. Men ja, ja. Nu har vi blåst på här. Det här får duga. Nu får det här stå och torka in. Tills typ imorgon innan jag slänger i batteriet igen. Så hoppas vi att detta ger ett bra skydd. Lär ju vara bättre än att inte göra någonting. I alla fall. Så har vi nog räddat den här batterihyllan i några år till. I alla fall. Det är ju jädrigt tråkigt med sådana bekymmer när man blir underkänd på besiktningen för att batterihyllor eller fastsättning eller olika grejer här då, så att det känns ju värt att göra. I övrigt så ska den här bilen snart besiktigas. Och det finns lite grann att fixa med den. Jag har redan varit på här och spänt upp generatorremmen lite grann när den var lite slapp. Spännskruven eller justerskruven på den här var ju paj då, så fick bryta lite med kofot här. Men i övrigt så kommer det behöva fixas lite grann mer på den här bilen. Och det återkommer vi väl. Vad vi behöver göra inför besiktningen i kommande avsnitt här. Så att glöm inte prenumerera. Så om ni vill se mer på den här bilen och vad vi gör med Volvon för att få igenom den genom besiktningen. Några grejer får vi väl göra innan och några grejer kanske vi chansar med. Och sen får vi se vad besiktningen säger. Så om de inte har allt för mycket att klaga på och det blir tid över, så kanske man kan ta och städa ordning den här bilen lite granna. Eller vad tycker ni? Det är lite skitigt. Jäkligt. Den behöver ju en avspolning. Den har ju stått ganska länge nu den här bilen. Och ja, det går ju säkert att prova det här tipset jag fick någon kommentera det här om diskmaskinstabletter i kylarsystemet. Det här ser ju inte så jädra grant ut här. Det är den här burken är jädrigt skitig här i. Göra rent det här kylsystemet. Och sen så har vi ju jädrigt grisig bromsvätska i den här också.